Mitt namn är Nina Myers och jag är julradions utsända i tiden. Jag står här utanför Jerusalem och jag har blivit lovad en exklusiv intervju med en mycket besviken Sten. Berätta, vad är det som har hänt? Messias red just förbi på sin åsna. Människorna jublade och ropade Hosianna. Så, nu är det kört. Vad menar du? Det här skulle ju bli stenarnas stora genombrott. För om människorna hade varit tysta så hade vi fått rycka in och ropa. Vi har repeterat i århundraden för det här tillfället till ingen nytta. Jag förstår. Men du, kan ni inte framföra ert ropande för julradions lyssnare istället? Jag menar, då har ni ju inte övat helt i onödan. Får vi det? Det vore ju fantastiskt! Såklart att ni får. Exklusivt för julradions lyssnare. Här är Jerusalems stenar! Hosianna.